Är det Robert 50 år? Han kommer från England och ödlar det mesta. Nu blir den där. Ja. I 10 år har han varit här, men det var alltså för 10 år sedan. I 10 år har han varit här. Det var 10 år sedan. I 10 år har han varit här. Det är kanske inte stort, men skrämmande så likaväl att man har fått gjort. Jag ska nämna lite ikväll, men inte smärtefritt och fort. Han har ödelagt allt det jag en gång trodde var kultur. När jag spelade gamla plater blev jag deprimerad och sur. Tusenvis av kronor kastade jag bort, men det var mitt. Nu har jag metervis med hjälpelös vinyl och bakelit. Han har kört oss nästan hälsolös och klädd oss upp i sort. I ett helt vanvittigt tempo, med kultur som det var sport. Det har inte varit så lätt att hålla tritt. Vi knäckt benet på honom en gång. Det sänkade farten bara lite. Som en strippboll från klaver till orgelfrocken. Stort sett ser man bara nacken, där han härjer som en vild. Hämningslös med manualer och tangenter. Gamle kärringen får blick som unga jenter. Själv har jag försökt med blockflöjta, men det slår aldrig till. Det är inte allt som går som man förväntar. Men du står på och sparar ingen, kanske allra minsta själv. Du är en som folk beundrar och blir glad i. Men sånt snackar inte manfolk, det blir bara kliss och sjö. Slikt språk vill vi alldeles inte ta i. Det är unaturligt rätt och slett, då passar det inte bra. Så det syns vi kanske hellre jenter skulle ta sig av. För de tillber ju den grund som du drar på. Men vi manfolk lurer mer på vad du går på. Som kan hålla ut med oss i årevis och utan stopp. Stille upp hver tisdagskväll och oftast vara helt på topp. Så när sant ska sägas, Robert, konklusionen må bli den. Att om vi så blev 90 fick vi aldrig hit igen.